Och ja, god morgon kan jag faktiskt säga, för att nu är det i alla fall inte eftermiddag när jag startar vloggen. Klockan är 10:30 och jag gick upp klockan 10. Och kanske sen dess egentligen bara jobbat lite på mobilen. Och gjort en proteinshake med choklad, mint smak. Gud, det var en person som kommenterade min video här om veckan och bara, går det verkligen upp så sent lalla? Och just i den videon så var det typ 2 när jag sa på morgon. Och jag sa att jag har varit uppe i 4 timmar. Men just det, jag kan inte ha hört. Men ja, jag går upp väldigt sent. Men jag ligger ju vaken till klockan 3:30, 4 och jobbar. Alltså jag har verkligen vänt på dygnet. Men jag tänker att jag vänder tillbaka på dygnet sen under själva resan. Så att det är väl löst. Men det är lite jobbigt att ha. Alltså jag är ju inte trött för klockan 3 i alla fall. Nu ska jag i alla fall åka iväg och gymma. Det blir verkligen comeback. Jag har inte gymmat länge. Alltså jag har haft ont i halsen till och från typ en månad. Och jag frågade min mamma som är akutläkare vad det kan vara. Och hon sa att jag hade en typ av svullen körtel. Men att det gick att gymma ändå. För att man får inte gymma bara man har feber och hals tillsammans typ. Och jag kan inte ens få halsfluss. Så man i så fall har feber på halsbandet liksom. Skitsamma. Så nu ska jag gymma. Och jag är sjukt taggad. Alltså jag har inte gymmat sedan den 7 juni. Och det är... Alltså det, gå från att gymma varje dag till att gymma så sällan, det är sjukt. Jag har inte ont i halsen nu, utan jag är bara morgonröst. Får jag alltid jättemycket. Klart nu, men jag är på stora delen gymmade, jag pallade inte vlogga. Nu är inte på tjejdelen då, för jag ska köra såna här hip abductors eller skitsamma. När man tar isär benen, ni vet. Och den här är mycket tyngre än den där ute och alltså. Ja. Nu är inte på tjejdelen och högtalade jag så jävla hög. Med Energy presenteras av SP12, försäkrande direkt. Och när du tankat klart är det bara att köra. Och det går heller inte att sänka på något sätt. Fan! Färdgymman, jag klarar inte av att vara på tjejdelen så länge. Så jag körde verkligen bara den där bengrejen. Och så drog jag. Nu ska jag gå in på ICA här igen och köpa mjölk. Eller leche. Alltså förstår ni sen vad kul kommer vara när jag bor i Spanien. Och bara gå upp lite supermercado och bara kolla. Quiero leche. Ska bli så jävla mysigt. Så att nu får jag köpa lite mjölk. Och jag är hemma och ska bli fixa mig. Nu är mina ögon väldigt mörka och jag tycker att typ alltid att jag är väldigt fin och sminkad. Men nu när man blir lite brun och när ögonbrynen är färgade, nu är de sagt väldigt mörka. Det är så jävla nice känsla att jag ska sminka mig lite grann. Min plan var ju att vara hemma klockan 1 och att vara färdigduschad typ såhär 5-10 över. And I'm fucking trash. Tunnelbanan går om 1 timme och 20 minuter. Och min lillebror har sagt att han ska skjutsa mig. Vi delar ju moppbilen som vissa, eller som ni vet. Och... egentligen så har jag det på vardagar och han på helger, men när det är sommarlov blir det lite orättvist eftersom att ja, vardagar är liksom mer än dubbelt så mycket som helger. Så att vi ska ha ett möte om det där. Dock tycker jag att han, alltså, jag tycker att jag är väldigt snäll och låter honom ha den hela tiden. Typ även fast i mina dagar igår hade honom hela kvällen, till exempel fast det var onsdag. Nej, men så istället att jag nu åker bil till tåget och att den står där hela dagen, så kan han skjutsa mig till tåget och så kan han ha bilen hela dagen. Det är väl ändå en snäll gest av mig. Så det är sant kurs med tåget. Sen undrar jag också, på tal om ingenting. Ska jag ha precis cream eller? Det behövs ju egentligen inte. Okej, ja. På tal om ingenting så undrar jag om ni skulle vilja ha en morning routine under sommaren. Sen har jag inte värsta rutinen, men skulle det vara kul att se, får ni jättegärna gilla. Jag är färdig. Och bussen går, eller min brorsa skjutsar med mig 15 till tåget. Men Karl och pappa kom just med värsta leveransen här. Oj! En tjej i min klass frågade precis när våra skolfotobilder kom. Och nu har jag fått brev här från fotogrejen. Sen har jag fått KD. Här är det en kjol och en topp. Kjol har jag beställt hem, men den var för stor. Så jag beställde en mindre storlek. En skitfin sätsel, jag kan visa den sen, jag är lite bråttom. Och här har vi en,
Den här vill jag typ prova för att man kan dricka inte kunna ha för jag har väldigt stora axlar också. Just nu har vi Panda. Här har faktiskt en del smink. Jag får köpa typ tre grejer. Först ett nytt par Wispies. Alltså jag måste typ börja vårda mina fransar bättre. Jag har väldigt sällan fransar, men när jag väl har det så slänger jag dem typ i väskan. Och så blir de helt förstörda. Så nu har jag köpt ett nytt par som jag förhoppningsvis ska kunna hålla lite bättre. Och det kostar typ 60 spänn, så det är inte världens dyraste. Men det är någon slags Wispies. Fast det här var någon fashion. Jag kan länka allt det här i beskrivningen också. Och sen har jag också köpt den här. Jag brukar inte bränna läpparna jätteofta, men jag tycker det kan vara skönt nu i sommartider. Det var också väldigt prisvärd. Jag tror alltså 30 kronor eller någonting. Men det är bara ett läppbalsam med 30 SPF 30. Och sen till sist. Vänta, den ser lite annorlunda ut. Eller? Jag hoppas bara att de har gjort om. Ja, den ser ut att vara samma förpackning. Här är min gamla. Det är en CIS-skillad, alltså den i light, medium och tan köpte jag den nu. För att när jag la på medium häromdagen så blev det liksom för ljus. Jag har verkligen fått mycket färg. Det tar sig om man dömer en handbollskupp utomhus i tre dagar liksom. Man blir varmbrun. Så att nu beställer jag även den i tan. Jag brukar liksom annars blanda light och medium lite och sådär. Men nu får jag blanda dem med tan. Så att den här rosa är i tan. Och jag länkar även den. Jag älskar den här. Jag är så jävla bra. Och jag på vintern är verkligen exakt färdig en light. Och sen att jag brutar så blir jag medium. Så att de passar verkligen med in hudton exakt. Utan annars om du lägger CC-kräm så blir det typ lite, jag vet inte om jag ska förklara, men du ser lite konstig ut typ. Du måste köra på det ögonbryn, bronzer, lalala, för att det ska kunna byggas upp. Annars ser det konstigt ut. Men med den här så är det typ inte så, jag vet inte. Alltså ibland kan jag bara lägga den och det blir typ helt perfekt. Så att jag älskar verkligen, jag rekommenderar det så starkt. Och nu har jag sagt en tan för att jag är lite brunare. Nu har jag ingenting, nu har jag bara concealer och bronzer. Man ser lite skillnad, alltså för att det ser liksom inte, ja man ser lite skillnad. Jag fick också en tidning från Coop. Kan man, alltså vet någon av er man kan avregistrera sig, för jag kommer aldrig läsa med tidningen. I'm so sorry, men jag får fan dem och Ica igen. Det var alldeles tight och varmt att prova på tröjan, men här har vi fallkjolen. Jag är så glad att jag bytte den till en mindre storlek, alltså den är fortfarande lite stor i midjan, så brukar det alltid vara så fin. Men nu måste jag stå på mig klänningen igen. Bussen går, eller hur? Hon åker ju snart. Vi har två här på väg. Pondus fick ta en ställning igår. Visa. Nej. Visa. Nej. Jag har aldrig varit så fyr som jag fick ta en ställning. Du ser mig ganska fin ut så. Men ta ställningen matchar inte din personlighet eller min längd. Verkligen inte. Jag mötte upp Sissi här och vi kommer lära in ett Sissi som hon har skrivit att jag ska bo. Det verkar vara typ två olika sovrum, jag var för sig i sådana garderober varje. Här är ena. Här är då det andra rummet. Som har typ samma uppbyggnad. Det här är inte typ min livs första lägenhetsvisning. Gud vad spännande. Mamma bara, gud vad roligt. Jag bara, ja. Här har vi två. Vem vet, jag har köpt massa vloggar här från i framtiden. Vi är på Skanstull här på Coop. Och så blir det flyers. Det här är inte Skanstull, men det är bra att se Skanstull. Okej, hej då gumman. Hej då. Säg vinka. Hej då. Men nu ska jag i alla fall ner och möta upp Julia. Alltså jag är bakom med den här och vi ska liksom äta mat nu. Och så ska vi bärsa med vår gamla svenska lärare. Hej Becky. Och kolla på videos, and I love it. Så att min tanke är att jag skulle hinna lägenhetsvisningen. Jag vet att skulle ringa då sist efteråt, men jag tror jag skulle hinna hem emellan. Men nu ser det så himla tidigt, klockan är bara 5. Så det kommer ju utlysa igen i KV liksom. Jag behövde ryggsäck, jag sitter och flyttar i gumman. Ja. Här var jag på visning för 3 timmar sedan. Och nu sitter jag här istället med Anna. Boom, boom, boom. Och hon fläktar sig så att vi vet om morgondag. Vin, vi köpte någon AV med nya. Så det ingick cheeseburgare, lite pommes, ett glas vin. 119 spänn, det var ändå väldigt värt. Och så mer cola, man blev 147 för extra cola. Dock cola kanske var det, alltså cola var det mest ovärda egentligen. Alltså det som egentligen i vanliga fall. Men vad fan, det kostar ju så mycket ute. Så nu väntar vi på maten. Men vi ska inte på julen, kanske lite otroligt. Skål för framgång. Framgång. Party louder. De här har tröttnat på min influencer lifestyle som jag har börjat äta. But I forgive you. Jag har inte börjat äta.
Här har vi maten, alla köpte samma. AV-tallrik, vi är på Burgers vs Burritos The Border på Rutger Futschgatan. Mm. De hatar det här vinet. Jag älskar ketchup. Det går inte. Är det äckligt? Alltså du tycker jag om vin annars, men just det här var jätteäckligt. Men det Hanna tycker jag om det i alla fall. Det var inte gott, men det är ju inte äckligt. Jo, det tycker jag. Och så har jag lite ketchupfläktar. Skål, gumma. Julia har en sån här liten smidig flex som hon köpte på Tiget som jag hade velat köpa. Och så gick vi in där en minut innan de stängde. Och istället köpte en sån för den var slut, köpte vi en. Becky, vi vet att du kollar på det här. En tygplunta. This is for you. Hur bra? Till på den svenska läsning. Vi var där vid stängning. Vi kämpade in på hittade en present till dig. Och det är alltså våran svenska lärare som ska möta upp mig nu. Men det är bara bra. Men så sätter vi en ny, han kommer från Vigga. Igen en gammal. Ja, det är bara konstigt. Skål gumman, skål för alkohol. Första loss med alkohol. Nu är vi på nästa ställe. Gud, jag börjar känna personal. Vi är precis där, skål igen, vi kan göra en till för bloggen. Det kommer fina reklamer, jag har min min. Håll du? Nu är vi på Flying Horse, vad heter det? Crazy Horse. Flying Tiger. Vi ska köpa vår svenska lärare alldeles strax och har nu en massa hemliga frågor till henne. Jävla kul. Alltså lite såhär Pandoras ask typ, fast de är ganska, alltså med rätt grova skulle jag ändå säga. Det är lite oskuld, det är lite fylla, det är lite juicy. Sitt och titta på det här, de vet du, de vet frågorna. Hoppas att du är rädd. Nu har vi druckit upp vår alkohol här på Crazy Horse och så går vi till en annan bar. Vad heter baren? Bailon. Det ligger typ i Max i Ingeris och vår lärare, vi skrev såhär, hon bara är kissa. Hon är på väg så. Vi bara, vi ska bara kissa. Hon bara, ingen stress, jag har tagit en bord. Tagit en bord? Ja. Jag har inte det, oh my god. Hur känner du inför det här gumman, berätta. Så jävla bra så, snart tjus med veckan. Ska jag passa på att snabbt vlogga nu, klockan är 23.02 och vi är på snabbt för att här är typ 3 timmar nu nästan. Alltså det är snurrat. Jag har bara tappat in min väska typ 7 gånger. Jag bara, oj då. Vi med Becky och Julia. Man är på toba och jag vågar fan inte vlogga henne. Vi har sett massa frågor och vi har massa gossip och det är så jävla härligt. Vad har du att säga, man? Det här är så kul. Alltså det här måste vi göra om flera. Becky vill sälja in en flera flaska kava till oss. Och nu har jag och Hanna köpt en till. Vad händer imorgon, mamma? Nej men gud, det är ingenting kvar! Jag ökar så mycket. Gud vad brukar jag sprut. Gud vad full jag känns. Det är så att jag håller på att gråta också. Skål gumma, skål på summertime sadness. Åh nej. Okej, okay, vad är klockan, Hanna? 09.26. 09.26 och vi har precis tagit hej då till Becky. Just. Det där blev det ingen vlogg med henne. Vi beställde glass och pommes och någon B-dressing. Vi beställde ju fucking kapemin, är du dum eller? Har du gått vilket nummer vi har eller? 7904. Men den är nästan klar. Klart att du lät på verket det. Tyvärr blev det ingen vlogg. Det är Julia, jag kommer andra. Tyvärr blev det ingen vlogg Becky som jag hade förutsatt. Eller jag antar att det inte blev. Nej men det var jättekul. Om, Becky, om du kollar på det här. De kommer kolla på det här. Vi syns snart igen. Ja, och så. Den där hemligheten. Vi har kommit upp med Robban och Liel. Vad vill ni säga? Jag vill säga att jag var så jävla bra i kärna. Så är du? Riktigt jävla bra. Dejten gick bra. Ja, och Robban gick plus på snaps. Oh. Så nu är hemma, klockan är 1:30. Mamma hämtade mig vid tunnelbanan så det var supersnällt. Så nu går jag precis hem. Jag tog på huk här för det ska vara bättre ljus. Tänkte gå och lägga mig nu. Och vi bara tacka för att ni kom på den här videon. Tack snälla för att ni gjorde det. Hoppas om den. Och imorgon är min sommarhjärt. Kommer du inte vlogga. Vi får se. Tror du inte. Men vi hörs på nästa video. Puss, puss.